börjar vi jaktdagen. Ni får följa med mig på den här vårbocksjaktdagen. Så kan jag också prata lite om vad jag tycker om debatten kring vårbock. Jag har varit ute innan och inventerat bockar. Kan ni få se på lite foton eller film nu. Och har ju valt ut, det är ju 3 stycken bockar som är här framme. Det är en mindre. Men det är 2 av de andra jag tänker skjuta. Och inte bena dem. Men nu har här framför som ni ska få se. Jävligt fint med dimman och allt. Get och kid. Ja, de där har jag sett innan. Jag vet exakt vilka de där är. Vi ser på dimman. Det är så gott som vindstilla. Det är bra. Ja, geten och kiden är borta. De har inte sett mig. De käkar på lugnt där borta. Det är fint. Här på andra sidan av den här åsen. Det är där borta som de här bockarna finns. Så jag kommer liksom smyga och observera. Ett rådjur börjar skälla här. Inte på mig, det är någonting annat. Det kan vara en grävling eller vad som helst. Då börjar ju geten här och skälla också. Så det är fan en skall, rådjursskall runt omkring mig överallt. Det är inte optimalt. Nu måste jag ta det lite försiktigt. Ja. Där skäller. Där kan jag filma. De ska bli bortskrämda av något annat än mig, men så är det ju naturen. Ja, här där jag varit och filmat 2 gånger de senaste månaderna. Då var det rådjur varenda gång. Men nu är det inga här. Och det är ju, de skällde beskrämda någonting. Inte av mig. Men vad, ja. Så nu är de inte här. Frågan är om jag ska prova liksom längre bort. Att den här rimpan har varit för. Fyra vildsvin kommer ut. Det är cirka 150 meter till dem och jag avstår skott. De är också högst medvetna om att jag är närvarande. Jag smyger mig runt ett hörn. Och där står just den bocken jag inventerat och vill skjuta. Han är väldigt fokuserad åt ett annat håll. Troligen på vildsvinen jag tidigare såg.
Medan jag smyger fram går bocken upp i skogen och börjar skälla på vildsvinen. När jag till slut är beredd att ge upp, då kommer han tillbaka. Men bra Pilonken, jättebra. Jättebra. Just den bock jag hade tänkt skjuta. Så här mördarbock. De här hornen känns lite småfarliga mot hans kamrater. Så att av den anledningen valde jag ut den här killen. Jag tycker att det är bra. Jag har lyckats, inventerat och fått lyckas skjuta den bock som jag ville skjuta. Vilket ju är hela syftet med den här vårbocksjakten. Sen kan man ju tänka olika vilka man ska skjuta. Det finns lite olika skolor och sådär. Men jag ville ta den här och det lyckades jag med. Så det är bra. Nu börjar det märkas att man har sovit knappt 3 timmar i natt. Så nu behöver vi få ordning där lite grann.
så kan få sova lite. Ja, men man kan unna sig någon folköl i alla fall när man tar ur det här. En jävligt fin bock alltså. Pinocchio, vakta på det. Mm. 28 kilo. Jag skulle prata lite kring mina åsikter om vårboxjakt. Och framförallt den här debatten. För er som inte har koll. Generellt jagar man på hösten. För er icke-jägare som inte vet alls. Så är det ju, och det är för att djur generellt sett får sina barn på våren. Men så hade vi den här tråkiga Tjernobylolyckan. Som helt enkelt med regn tryckte ner en jävla massa cesium i marken i några län. Både Uppsala län där jag bor nu och Gävleborg där jag är född. Rådjur äter mycket svamp, eller mycket, de äter en del svamp, så då har man helt enkelt bestämt så att sedan länge att i de här drabbade länen så får man skjuta råbock på våren. Det har vi hållit på med i många år och det har funkat bra. Därför införde man det även i hela landet förra året. Nu är det andra året tror jag. Södra Sverige i allmänhet och kanske Skåne i synnerhet så är man väldigt emot det här. Det är nämligen så att man har generellt sett mindre marker där nere. Och dessutom klagar en del på att det är mycket utländska jägare som betalar mycket för små marker och som skjuter ner rådjursstammen. Och jag förstår det här problemet. Men jag tycker att lösningen inte är att inte ha vårboxjakt. Min grundattityd är att vi ska ha regler där de behövs. Och då ska det vara regler som funkar och faktiskt löser de problem vi vill ha löst. Det går lika bra att skjuta sönder en rådjursstam helt och hållet. Bara genom att jaga på hösten. Så om man vill lösa problemet med små marker och att grannar inte kan samsas. Det är fel sätt att tackla frågan. Om ni inte klarar av att samsas kring gränserna i södra Sverige. Ja, men då får man väl ha licensjakt på rådjur precis som älg. Ja, men om det inte går att reglera stammen. Liksom med att man tar ansvar. Nej, men då är det som är lösningen. Att säga att vårboxjakt skulle göra skillnad. Det gör ingen skillnad alls. Du har lika stort ansvar vilka råbockar du ska skjuta. Oavsett om du gör det i augusti, november eller i maj eller i juni. Det gör lika stor skillnad om du skjuter för mycket. Och du kan skjuta för mycket båda gångerna. Så har man vissa, men då ska minst yngla av sig och vi kan inte skjuta före brunst. Funkar jättebra med både älg och dovhjort. Där jagar vi före brunst. Och självfallet är det så, för att det är ju över hela året man måste titta. Hur många bockar tar vi ut? Hur många låter vi vara kvar? Det spelar ingen roll om du skjuter i maj eller i september.